Mikael Kjellberg heter jag och jobbar på Kristianstad-depån. Jag jobbar som depåmedarbetare och just på en sån här liten depå så innebär det ändå att man hjälps åt på de olika arbetsområdena rätt så mycket. Men det mesta del så är det handlar om att plocka ihop material och sen köra ut det till kunden. Jobbat på Ramudden sedan 2015 och när vi öppnade här så var vi bara 2 stycken. På Kristianstad-depån är vi 5 stycken och vi har en hel del nattjobb där vi jobbar med järnvägsövergångar. Som har blivit lite speciellt på denna depån. Kristianstad ligger i nordöstra Skåne och innerkärnan bor det väl cirka 40 000. Och sen i Kristianstad kommun är det runt 85 000. Det bästa med mitt jobb är att det är en sån variation på arbetsuppgifter. Speciellt på en mindre depå där vi hjälps åt på de flesta arbetsuppgifterna. Så man vet aldrig hur dagen ska se ut när man kommer till jobbet. Det bästa med Kristianstad är att det är en relativt liten stad, lugnt tempo. Och sen ligger det nära havet och en fin natur. Och det gillar jag när jag gör mig ut mina löpturer.